3210 och ska passera två trafiksignaler som visar rött ljus 60% av tiden och grönt ljus 40% av tiden. Beräkna sannolikheten att han får rött ljus vid båda signalerna. Okej, så har vi händelse 1, så har vi rött och grönt. Andra händelsen, så har vi rött eller grönt. Och det är samma här också. Rött eller grönt. Så har vi att det rött är 0,6 och att det är grönt eller 0,4 eller 60% och 40% har vi pratat om. Ni kan också naturligtvis skriva den i blockform. Okej? Och då 0,6 fortfarande där, 0,4 där, 0,6, 0,4. De är oberoende. Okej, vi ska titta på frågorna. A då. Sannolikheten att det är rött ljus vid båda ställena. Så alltså rött och sedan rött igen. Då pratar vi om den här sannolikheten, eller grenen. För 0,6 multiplicerar med 0,6. Så får vi 0,36. Eller 36%. Okej, där har vi B. Grönt ljus vid båda signalerna. Så har vi sannolikheten att det båda är grönt. Båda är grönt. Så har vi den här. Så har vi 0,4. Multiplicerar med 0,4. Så får vi 0,16 eller 16%. C. Vad säger C? Rött ljus vid den första signalen och grönt ljus vid den andra. Så rött och sedan grönt. Vilken är den då? Rött och sedan grönt här. Så har vi 0,6 multiplicerar 0,4. Så har vi 0,24. Eller 24%. D. Vad säger D? Olika färg vid signalerna. Det betyder rött eller inte och grönt. Då pratar vi om den här två. Den som vi har räknat först och den här. Eller menade jag, inte och. Så 0,6 multiplicerar 0,4. Addera med 0,4 multiplicerar 0,6. Så får vi 0,24. Addera med 0,24. Så får vi 0,48. Eller 48%. Så. Adderar ni den, D, A och B så får ni 100%. Därför det handlar om det. Inte med C. Därför att C ingår i D. Det finns C i D. Den här är exakt samma som det där.